Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en kalenderöppning. Idag ska vi öppna Catrice. Och Catrice gör en do it yourself kalender som man alltså plockar ihop i egna påsar. Och jag kommer visa er innehållet i den här idag. Essence och Catrice är några av de kalendrarna som är allra mest populära i prisklassen. Den här är billig alltså, speciellt med tanke på innehållet som den brukar ha. Jag vet ju inte vad som är i året sen, men jag är så löjligt taggad på innehållet på den här. Det finns att köpa på Lyko. Jag kommer lämna all information om den nedanför i kommentarsfältet. Tänkte säga det kommer jag inte i beskrivningen. Och där kommer jag också lämna instruktionerna hur ni kan vinna er en alldeles egna Catrice Do It Yourself adventskalender. För jag har köpt den till er också. För de här brukar säljas ut så himla fort och vara så himla omtyckta. Så jag tänkte, why even wait? Vill ni ha någon som helst information om den här eller Catrice-kalendrarna så lämnar jag reklamlänken här nedanför om ni är sugna på att handla. Nu hoppar vi in och öppnar Do It Yourself-kalendern ifrån, och vad är det? Ifrån Catrice. Jag har inte så mycket som öppnat den här än. Den kom på precis på posten, hörrni. Jag får den här samma dag som jag spelar in den, så att jag hoppas att ni är redo och taggade. Det var värst för den här. Oj, oj. Oj, oj. Det var svårare än vad man trodde, hörni. Släpp då. Åh, prutte boy boy. Först då så är det lapparna och påsarna som man lägger de här grejerna i. Det kommer inte vi hålla på med. Jag kommer ju öppna den här. Det är ett koncept som många har. Makeup Mecca brukar ha konceptet. Den videon kommer snart, den 30:e tror jag. Essence har, det är flera som brukar do it yourself kalender. Det är ju verkligen ett sätt att hålla ner kostnaden för en stor pris. Grej med kalendrar är ju att någon måste packa kalendrarna och sätta ihop dem och du vet sådär. Så det är en väldigt stor grej att kalendrarna kan vara så billiga. Superkul! Glöm inte bort att tävla om ni inte redan har gjort det. Nu öppnar vi, jag kommer bara sticka in en hand här. Om det går. Kan man hitta en. Oh. Det första vi får, det första som vi får, okej, jag känner redan det. Det här kommer bli en vinnare den här kalendern. Okej, det första vi har fått ifrån Catrice är en full storlek glycolic acid 5% glow overnight AHA treatment. För er som inte vet vad AHA glycolic acid är, så är det en syra som exfolierar huden. Och det här är alltså Catrice variant. Man ska använda den några gånger i veckan, inte överdriva så mycket. Exfoliera huden. 5% är ganska mycket, så var försiktiga så att ni inte bränner sönder redan hud och hudbarriär. Men jätterolig grej att få i. Det står att det är ett exfolierande serum som också har aloe vera och lugnande kamomill i sig. We'll see! Den ska jag 100% testa. I'm excited. Första produkten vi stoppar i är alltså fullstorleken från Catrice. Sedan har vi ytterligare en fullstorlek från Catrice som jag absolut älskar. Men jag hatar när det är i adventskalendrar. Och jag har sagt det förut, jag kommer säga det igen. Jag tycker att det är värdelöst, snack om att vara exkluderande right out of the bat. Om jag inte tänker på det så är det här en av Catrice bästa bronzers och produkter som de har släppt. Det här är alltså deras Holiday, vad heter det? Holiday Skin Luminous Bronzer. Och det här är för en Summer in the City. Jag är ganska säker på att det är den som jag brukar använda. Och den är jättefin. Catrice gör så fantastiska produkter. Och speciellt puderprodukter till ansiktet. Ah fan, jag vet inte fan om det är den bästa kategorin ens. Det är i alla fall ett fantastiskt märke. Och det gör mig jätteglad. Är ni min hudton så kommer ni älska den här färgen. Annars kommer den ju vara alldeles för ljus. Which is not nice. Men ändå kul att få om jag inte tänker på färgen. Sedan har vi fått, sån här använder jag. Jag har faktiskt en sån här från Catrice. Åh, gud, det är så kallt här på mitt lilla bord, ska ni veta. Jag använde den bara igår, så den ligger här någonstans. Det här är alltså en lash separator. Alltså det är som en liten kam här framme. Jag tänkte att jag inte skulle öppna den här. För att jag har redan en. Jag har faktiskt precis den här från Catrice. Fan har ni någonstans. Här på fest. Du vet, det är lite kaos. Okej, lite kaos. Det är väldigt kaos på mitt bord här framme. Skitsamma, det är som en liten kam med hårda sådana här. Som man kan separera fransar. För det värsta jag vet är ju när det blir klumpiga spindelfransar. Jag vet att det är inne nu, men I don't like that at all. Citrolig grej att få. Nu ska jag ta den här, tar vi. Det här är Catrice Pro Slim Eyeshadow Palette i Peach Origin. Åh, jag har den här också, men jag har inte testat den än. Åh, den är så fin. Väldigt mycket peach, väldigt ljust.
några lite mörkare än blå. De här skimmerna ser fantastiska ut. Fullstorlek ögonskuggspalett. Jag har flera stycken i den här Pro-linen. Jag tror att de ska vara lite så. Den här heter Golden Afterglow. Jag tror att, jag vet inte riktigt, men jag tror att de här ska imitera Lorac-paletterna typ. För de är väldigt lika dem. Men jättekul med fullstorlek. Och så här fina färger, hörni. Oh, I love that for us. Oh, I love that for us. Oh, jag fick en julpalett. Oh my goodness, jag förstår varför den här säljer slut varje år. Det här är Catrice Cosmetics Darling Nude Eyeshadow Palette. Oh my god. Det här ser ut som Huda Beautys, ja, vad det nu heter. Huda Beautys Rose, nej vad fan heter den? Ja, den neutralare av dem. Oj vad fin. Åh jävla vad fin, den här ska jag sminka mig med imorgon. Alltså jag ska det. Nästa gång jag sminkar mig. Ah shit, jag ska öppna fler kalendrar idag. Som ni kommer få imorgon. Och perhaps do my makeup with this today. Very pretty. Älskar ni, vi har alltså två fullstorleks ögonskuggspaletter. Ett serum i fullstorlek. Ett jättebra verktyg. Och en fullstorlek bronzer. My god. Sen har vi ett nagellack. Och de här är också superpopulära och superbra. Det är Catrice, alltså deras iconic någonting eller så. Och det här är färgen I have a blush on you. Jätte jättefin färg på det nagellacket. Oh, vi har en fullstorlek mascara. Borsten ser precis ut som Better Than Sex. Eller typ ni vet. Ska se om jag har någon som ser ut så. Nej. Ja. Jag har inte så många mascara igång nu. Jag brukar kunna visa annars. Men ser ut typ som Better Than Sex eller Lash Paradise mascaran typ. Den heter Lashes to Kill Sexy Volume Mascara. I svart. Intensiv svart till och med. Du vet nu, Catrice. Jag bara känner det. Jag känner det i fingret här ute. Här ute känner jag det. Att det här kan vara den bästa kalendern som Catrice har släppt. Och de har varit bra alltså. Vi har en kajalpenna, deras 18 hour color och contour eye pencil i färgen green smoothie. Det ser, jag vet inte om det här är green, det här är, ja no, kanske, svårt att säga. Grönblå skulle jag kalla den i alla fall. En bil på våran gata har den här färgen och den är skitfin. Bara så ni vet alltså. Kul! Jag nej! Varför är mascaran så arg på mig? Jag glider ner nu för att försöka plocka upp det med mina tår. Alltså du vet, det är all typ av class eller typ av struktur att visa en enad front och bara my god, den är borta ut genom dunden. Nu är det liksom så här, hur kan jag få av mig strumpan så att jag kan använda tårna för att få upp den här mascaran liksom. Classy, classy. Sen har vi fått i alla fall deras Waterfresh Lip Tint Ultimate Stay Transfer Proof. Det här borde vi testa i TikTok eller Reel eller. Helt Transfer Proof Lip Stain alltså. I en superfin färg. Färgen är BFF. Ser ut som en sån riktigt härlig mellanrosa liksom. Vi har en Brow Comb Pro Micro Pen. Är det en sån här? Ja, det är en sån här med tre stycken så att det blir hårstrån, förstår ni? Som tre pinnar liksom som man kan måla på hårstrån. Vi har fått den i färgen Ash Blond. Den kanske blir lite ljus på mig, men den ska vi också definitivt testa. Fan, den här mascaran provocerar mig på marken, hörni. Ska jag vara arg på den länge eller? Åh, snälla! Åh, tack gode gud. Tur att den var lång. Tur att jag har flexibla tår, hörni. Superkul grej. Älskar inte såna här som är superfärgade. Och Ash Blond är inte en färg som kommer att funkar för majoriteten kan jag säga. Den kommer nog vara ganska varm på ganska många. Skål! Dags för lite iste. Det är ändå farligt att dricka läppstift. Dricka när man har ett sånt här färgat läppstift, hörni. Som inte är transferproof, fast det ska inte vara det. Sedan har vi, ja vad är du? Natural Base Coat. Only 3 ingredients. Okej. Okay. Är det ett, ja är det bra? Jag vet att jag inte köper hela naturlig grejen. Sjukt fin i alla fall. Natural base coat with 99% natural ingredients. Apply a thin layer on your nails and let it dry. Man ska testa på mina tår nästa gång jag gör mina naglar. Där.
biskott i alla fall. Jag har en till penna. Oh, Plumping Maxi Lip Liner. Och det är en gel liner då, alltså i rött. Och färgen är Presta Hot Button. Oh. Alltså du vet att ni kommer få se så mycket videor där jag har en röd läpp och eyeliner. Det är ju min höstlook, hörni. Och den här, we gonna try. Hittills så, nu har jag öppnat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 luckor. Vi är alltså halvvägs. Och jag kan säga det nu att jag tror att det här är min personliga favorit hittills. Det är så många grejer som jag genuint bara, oh my fucking god, jag måste testa det nu. Och det gör mig glad. Sen har vi en full size igen, alltid fan full size. Care Primer Soft Tint, oj. Care Primer Soft Tint SPF 20 One Step Skin Perfector. Den gör alltid ett steg. Återfukta, care, perfect och protect. Skin Perfector with Vitamin C and Sun Protection. Det här är alltså en SPF. Ja, det sa jag ju. SPF 20 dock, okej. Okay. Jag måste nog testa den här också. Fan, det får bli en full face Catrice så här. Ooh! Protecting Multibalm Lip Cushion, Coffee Seed Oil och Cacao Butter. My goodness, wake up your lips. Multibalm for chapped lips och other dry skin areas. Den är plomberad så jag känner inte till jävla dritt. Här är skit, jag kommer behöva allt den här. Innan jag lägger ut den här videon så ska jag beställa en till sån här kalender. Så att ni inte ser det slut, för att jag vill tävla ut den till. Den här är skitbra. Vi har en till, ett naglack som heter Stronger Nails Strengthening Nail Lacquer i Powerful Red. Det är alltså en lite djupare röd som hade passat dödligt till det här läppstiftet som jag har på mig. Alltså, den här kalendern, hörni. My god. Vad har vi då? Här har vi något. SOS Spot Treatment med 2% BHA. Det är alltså en spot treatment som du tar lite grann, också i full storlek, oh my goodness. Så du tar lite grann och tar på finnen liksom, på ren hud. Så ska det hjälpa till att slå bort finnarna. Mycket bra, BHA gör precis det. Rensar upp orenheter och håller orenheter borta. Exfolierande också så att det verkligen så. Very nice. Ett till. Det var inte mitt fel. Det var bara topplocket. Oh my goodness. Oh! Det var bara det här locket som ramlade av. Det här är Catrice igen. Oh, inte så fin färg. Det här var Let Me Be Your Favorite. Det är som en ljusrosa. Ja, det är fan lite likt det jag har på mig. Jag bara, inte så fin färg. Jag älskar den här som jag har haft, men inte min grej. Jag orkar inte prata mer om naglack, hörni. Sen har vi en liten ögonskugga och det är deras Artful Colors Eyeshadow i Every Eyes Darling. Det här är ju typ den perfekta färgen för alla som bara vill ha en enkel färg på locket, typ inför jobbet eller så. Svinfin. Verkligen. I like that. Sen fick jag ju två stora ögonskuggspaletter och då blir man ju lite så här. I need one of them instead. Sen har vi, oh, en till! Alltså what? Ett fullstorlek serum till som heter Hydro Supercharged med hyaluronic acid och niacinamid. Så det här är ett barriärstärkande och återfuktande serum. Alltså, niacinamid är ju en sån här superingrediens som håller huden smidig och gör att porerna upplevs som mindre. Åh, jävlar så nice. Superkul, det står också att det är vegan, alcohol free, oil free, microplastic or particles free, no parabens, no mineral oil, perfume free. Alla bra grejer alltså. Alltså inte för att jag bryr mig om alla de där grejerna, men en del av dem. Ett till naglack. Jag tycker inte det är så farligt i en sån här kalender, men det är More Than A Nude Lip Polish. Den här ser exakt ut som färgen. Den går i, gud vad den här nageln är sned. Är det mitt finger som är så där snett? Kolla. Jag tror att det är mitt finger som är så snett. Jag har aldrig sett det på det sättet innan. Förlåt, tyst en match. Men den är alltså lite transparent, så går den i rosa och orange typ. Jättefint, lila och orange, förlåt. Vi har flera saker kvar. Vi har ett läppstift, full satinläppstift i 060. Vi har ju faktiskt inte fått så jättemånga läppprodukter. Oj, vilken fin färg. Luktar också läppstift, inget speciellt liksom. Väldigt fin färg, men mer av en sommarfärg för mig. Det är liksom en korall nästan. 060 är full satin. De här är väldigt, väldigt pigmenterade och härliga. Jag har testat de här innan, men inte just den här färgen då. Så det var
roligt. Vad är det mera? Sen är det en penna, åh det är en till iPencil och det här är en brunare färg som heter Stella McBrownie. Oh my god, det är roligt. Både Catrice och Essence, de ägs i samma företag. Jag tror också att de görs på samma ställe faktiskt. Tror jag, jag bara gissar. De har så roliga namn på saker. En brun gel eyeliner i alla fall. Perfekt om man vill sota ut eller om man bara vill lägga i vattenlinjen. Man kan göra en eyeliner med dem. Superbra. Vad har vi här nu då? Vi har ett till Volumizing Extreme Lip Balm. Och den luktar liksom stickig. Det här är alltså plumpande läppar alltså. Alltså du vet att jag är inte den som är svår på plumping alltså. Tingling Lip Balm med mentol och chili. Do not apply on irritated or sensitive lips. Det är mina läppar då. Men det spelar ingen roll, jag ska testa den här. Pronto Volumizing Extreme Lip Balm. Sist ut i den här adventskalendern ifrån Catrice så har vi en till sån här lip tint Ultimate Stay Water Fresh Lip Tint i färgen Stuck With You. Jag vill se hur konsistensen är. Okej, det ser väldigt väldigt tintig ut, spännande. Jättebra kalender. Alltså för prislappen så är det här en klara vinnaren tycker jag. Superrolig mix. Bra färger, roliga hudvårdsprodukter i fullstorlek, två jättefina ögonskuggspaletter, nästan ingen onödig utfyllnad, ingen faktiskt. Lite mycket nagellack för personlig preferens, men jag tror att de flesta kanske använder lite nagellack och det var väldigt fina färger och väldigt liksom neutrala färger och så att jag är inte arg över det heller alltså. Och det enda som är negativt är väl kanske att bronsen är alltså det är en bronzer så det kommer inte passa på alla. Men en lucka. Jag är ändå inte arg över det överhuvudtaget faktiskt. Jag tycker att det här var en jättefin kalender. Jag lämnar alla information här nere för hur du kan vinna den, hur du kan köpa den, alla såna grejer. Den här kommer definitivt att sälja slut så himla fort med tanke på hur billig prislappen är. Så jätteroligt verkligen. Tack för att du kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Som sagt, tävla, allt det där. Jag blir jätteglad innan ni ens har innan ni ens har sett den här videon så har jag redan beställt en till som jag kommer tävla ut tror jag på Instagram sen. Eller kanske på TikTok. Någonting sånt lite senare i höst också. Superrolig kalenderöppning, jag hoppas att ni gillade den också. Glöm inte bort att lämna en kommentar nedanför också, bli jätteglad. Då ska jag ta mitt lilla IT. Och sen så syns vi igen i min nästa kalendervideo. Hejdå!